Ska du berätta lite grann, Olle, om din barndom, var du född någonstans? Och kanske lite grann Jag dina föräldrar är kommer från. född på Vallgatan 5, om du vet var Vallgatan ligger. Vallgatan 5. Och utanför där låg ju den så kallade, det som vi kallade för Hagen. Det var en liten lövskogshistoria. Och ifrån Hagen sluttade marken ner i kärret mot Granelund till alltså. Och där i sluttningarna så byggde vi ju som barn flera skidbackar. Och jag vet, jag tror jag var 5 år när jag började hoppa i den allra första lilla backen. Man kunde hoppa 3 meter. Och så småningom så byggdes det 2 backar till i den där slänten. Och i den allra längsta så hoppade det ju 15 meter tror jag. Men sen kom ju då, redan då fanns ju alltså skidbacken, den som vi kallar för skidbacken. Hur gammal är den då? Ja, det här, jag har här, förstår du, ett arrendeavtal där det står att arrendeavtal av 1942, men där står det att tidigare arrendeavtal av den 14.10.1925 upphör härmed att gälla. Det innebär att Tranås AF arrenderade 1925 mark för en skidbacke där i Rävakullarna. Och 1926 så började vi nog att bygga backen. Och jag tror att vi började, hade de första tävlingarna 1927 eller 28. Jag har skrivit här om backhoppningen i Tranås, alltså att denna gamla anor redan 1909 hölls en backtävling i Fröafallsbacken i Tranås. Fröafall, vet du vad det är va? Det vet vi. Och sen byggdes det ju upp i naturliga backar. I januari 1926 står det hölls en invigningstävling i skidbacken, det står ju här. Då John Jonsson från Djurgården satte det första backrekordet på 25 meter. Och vid samma tid byggdes också Hunsebergsbacken i Nässjö. Den första större backtävlingen i Småland var Götalandsmästerskapen 1928 som arrangerades av Tranås AIF. Första lagpris gick till Tranås AIF. Och 5 år senare gick åter GM i backhoppning i Tranåsbacken. Då hoppade man hela 31 meter. Småland vann såväl individuellt som i lag genom Valde Grip, Tranås och Tajs hoppare. Mycket duktiga backhoppare hade man också i Nässjö. Nils Kurre Jonsson var den mest kände. På 30-talet var ju vintrarna dåliga men backhoppningen överlevde. Vi byggde då om Tranåsbacken som fick en modernare profil och möjliggjorde att hoppa upp till 40 meter. Och i Nässjö byggde de en bra backe vid Lövhult. Och sen hade de ett par mindre backar i Taberg och Månsarp. Så småningom även i Jönköping och Oskarshamn. Du kan få lite papper av mig. Det är det här arrendeavtalet där det står att de hade ett arrendeavtal på 1924, 25. När kom du med i bilden, Olle? Ja, jag flyttade hem från Stockholm. Jag hade ju jobb där. Jag gifte mig 1944 och 1945 så bodde min hustru och jag i Stockholm på Stora Essingen. Och jag jobbade på Armera Betong på Stureplan och hon jobbade på reservförrådsnämnden på Norrmalmstorg. Detta var ju under kriget alltså. Men 1944 så köpte ju min far Tranås snickerifabrik utav Tyra Bengtsson. Och 1945 så flyttade vi hem hit och så började jag jobba på Tranås snickerifabrik som det hette då. Och 1952 tror jag var bytte vi namn till Tranås skolmöbler. Det var firman det. Här har vi ju då skidbacken. Och den har du varit med och byggt om och ritat? Far var ju den som byggde den första och sen har jag ritat som du ser här.
Den andra, det står där nere till vänster. Redan 1942 ritade jag den. Hur kom det sig att du kunde bygga en skidbacke, Olle? Ja, det berodde väl på att min far hade ju byggt och arrangerat den första skidbacken och arrangerade skidtävlingar. Och jag var ju intresserad av backhoppning och har varit ända sedan jag var 5 år. Och då ville jag ju försöka att fortsätta på det där. Här har jag en artikel om backhoppningen i Trados. Och det arrangerades ju på den gamla goda tiden någonting som kallades för Rävkullaloppet. En skidtävling på 15 kilometer svår terräng som det hette. Och samma dag hade vi i skidbacken en backtävling, då en nationell backtävling. Det innebär att vi kunde bjuda in folk från hela Sverige. Och bland annat så var det ju en del vi hade ett par tillfällen hade vi ju folk från Friska Viljor i Örnsköldsvik till och med. I den gamla backen var det en i Sverige boende för detta norrman som hette Brink som hade backrekordet på 32 meter. Men när de här friska viljorna kom hit så friskade de i. Man började ju då, det var ju en helt naturlig backa ända uppifrån och man kunde börja långt upp i skogen. Och det gjorde ju de där killarna och de kunde ju hoppa långt. Men de dansade ju ner på 36 meter och där var det ju nästan platt, vet du, så han fick sätta sig på ändan direkt. Han kunde inte klara det hoppet stående. Så backrekordet 32 meter, det höll sig väldigt länge. Till vi hade byggt om backen. För de ritningar du fick där kunde man hoppa. Där blev backrekordet så småningom 40,5 meter. Efter din ombyggnad då? Ja, efter ombyggnaden var backrekordet 40. Vad var ombyggnaden? Vad var det du gjorde som... Ja, det ser du ju på ritningen för, ja, om du tittar. Kan beskriva det. Ja, jag kan beskriva det. Det ser man på ritningen här att... Det nya stupet la vi ovanpå. Det gamla stupet drog tillbaka det 5 meter och la det ovanpå det gamla stupet. Och så byggde vi torn här uppe. Ett torn här som vi hade som starttorn alltså. Och då hade man 30 graders lutning upp till 40 meter. Och sen schaktade vi en massa jord så vi fick en rätt riktig kurva på underbacken. Den ska ju, en underbacke, en skidbacke ska ju följa hopparens väg genom luften. Man ska ju inte vid något tillfälle vara 5 meter över marken och sen daska i, utan... Man ska ju vara ganska nära hela tiden. Det var det som var byggnadsfirma då? Ja, den som byggde det var bröderna Jakobsson där. Stilö Jakobssons byggnadsfirma. De hade lämnat ett anbud på vad de skulle göra. Så den byggdes på det viset. Ja, vi... De bästa hopparna det var ju Tranås och Nässjö som var de förnämsta föreningarna i backhoppning. Men det fanns en backe även i Oskarshamn till exempel och i Smålandstaberg fanns en liten backe där vi kunde skutta 20 meter tror jag. Men de bästa hopparna i Tranås här på den gamla goda tiden var ju Sven-Gunnar Wolf och så var det jag. Och ifrån Nässjö så hade vi Kalle Axelsson och Svante Lax och Ena Lundin. Men den bästa prestationen av någon småländsk backhoppare som har gjorts det var 1954 då vi fick arrangera svenska mästerskapen i backhoppning och kombinerad tävling för juniorer här, JSM 1954. Där har jag ett program här, det började med fackeltåg i Storgatan och invigning i Stadshuset. Och
Tran och stad bjöd samtliga deltagare och ledare på samkväm i stadshuset på fredagen. Och på lördagen hade vi JSM i kombinerad tävling. Det var en längdtävling på 8 km med start och mål vid Skogshyddan. Och på söndagen den 21 februari så hade vi först backhoppning kombinerad tävling. Och klockan 13 hade vi JSM i speciell backhoppning. Och det var ju då som Rolf Norvi blev svensk juniormästare i backhoppning i Sverige. Och vi försökte ju sen att Svenska skidförbundet skulle hjälpa oss att låta han skulle bli militärt placerad i Norrland, men det brydde de sig inte om, Svenska skidförbundet, så det dog ut med honom. Men han var annars han var över i Finland och hoppade i en backe och vann en tävling. Och han vann en tävling i Stockholm, Hammarbybacken vann han en tävling. Så han var mycket duktig i Rolf Norvi. Men de tog inte vara på honom alls ifrån Svenska skidförbundets sida, trots stora försök från våran sida. Men du vet, och så småningom i alla fall så fick vi ju allt starkare konkurrens från ishockeyn. Den konstfrusna ishockeybanan gjorde ju att ungdomarna kunde komma dit och bara ge sig ut och spela ishockey eller bandy, vilket de gjorde. Ishockey var det väl huvudsakligen. Medan däremot i skidbacken, vi var ju tvungna att börja med att trampa och preparera backen. Det oftast tog det ju en kväll till exempel, det tog ju aldrig mindre än en timme att preparera backen så vi kunde börja hoppa överhuvudtaget. Och det gjorde ju det att, det var inte så många som ville fortsätta med det där. Och sen på 60-talet så rev de ju Nässjöbacken, Lövhultsbacken. Och det har jag skrivit att det betyder början till slutet för backhoppningen i Småland. Vi höll Tranåsbacken i användbart skick till slutet av 70-talet. Men den sista tävlingen hölls år 1969. Och det var den allra sista backtävlingen i Småland. Sen hade ju byggt om skidbacken, hoppbacken till slalombacke. Och nu finns ingen riktig skidbacke. Jag har skrivit i slutet här, en epok har gått i graven och vi som var med från 30-talet till 60-talet är överens om att det var roligt att vara backhoppare i Småland så länge det varade. Vad är, Olle, ditt personliga backrekord? Jag tror att det var 36 meter. Men som sagt, den som hade rekordet mest då, den som hoppade längst, det var... Det var en som hoppade 40,5 meter. Vem 17 var det nu då? Det var ingen Tranåskille i alla fall. Du har aldrig varit med om någon olycka? Jo då, jag har slagit båda mina axlar och led i olika sammanhang. Så att jag har olycka, men att slå axeln och led är ju inte så lätt, vet du. Första gången jag gjorde det, då var jag ensam i backen. Det var bara en liten kille i den där storleksordningen ungefär där. Och jag fick ju ta min sparkstötting och så åka till ner till kontoret först, till min far. Och det var ju att hålla i sparkstöttingen med den här handen så här. Och den andra armen som var ur leden hängde rakt ner här. Sen drog de ju rätt där på sjukhuset och det gjorde ont. Men sen slog jag den andra axeln och led också i ett senare tillfälle. Också i samband med backhoppning. Men du vet, det var inte så farligt att falla i själva backen. Det gjorde man ju ofta, va. Men det som var farligt och där vi slog oss, det var på planet. Man dunkade i mycket hårdare där och det var där jag slog axeln och led. Men den förnämsta tävling vi har ordnat, det var ju som sagt Svenska mästerskapen för juniorer 1954. Finns det några bilder på det, Olle? Ja. Foton, menar jag. Jag har några små foton hemma, inga hittade, men det är bara bilder på tre killar som var med.
Det var en Rolf Norvi var väl en av dem och så var det någon norrman och sådär. Men jag har inga bilder där man hoppar alltså. Vi hade väl inte kameror som klarade det där, så jag tror. Man skulle kunna fråga sig, Olle, hur länge har du varit med i TAIF? Hur länge jag har varit med i TAIF? Man kan gott säga att jag föddes in i TAIF. För min far var ju ordförande i TAIF när jag föddes. Så att... Du har alltid varit TAIFare? Man. Jag har alltid varit TAIFare. Aldrig voiceare? Aldrig voiceare, nej. Det var ju fienden, tror jag. Mm. Så att jag har alltid varit med i TAIF. Intresserade du dig för ishockey också sen? Ja, det gjorde jag ju så tillvida att jag var ju med och byggde den första konstfrusna isbanan här uppe. Du och Stig Karlsson? Ja, Stig Karlsson fick ju ansvaret för rörbädden. Och jag fick ansvaret för alla träarbeten, alltså sargen och maskinhuset. Jag var ju byggnadsingenjör, vet du, så... Jag ritade ju till exempel och konstruerade maskinhuset. För att en konstfrusen bana kräver ju en kompressor som åstadkommer kylan. Då är vi på 50-talet. Vad sa du? Då är vi på 50-talet när vi byggde den där ishockeybanan. Ja, det var det väl. Jag för mig inbyggdes någon gång i mitten på 1955-56 någon gång. Ja, det är nog mycket troligt så. Det är nog mycket troligt. En annan sak som du ska berätta för oss om, det är ju när du kom hit som ung ingenjör och började arbeta då på Tranås skolmöbler, som det blev så småningom. Så ja. Inträffade någonting som inte vi hade räknat med. 1900 ska vi säga, 1940-talet. Ja, 1948. Den 5 mars 1948 så brann hela fabriken ner. Och det var, låg var någonstans? Ja, den låg ju vid ån där elverket ligger nu. Elverket var ju mycket mindre då, så vi hade ju plats med våran... vänta du lite så jag ska gå hem. Vad sa du? Du kan börja berätta om branden nu då. Ja, den 5 mars 1948. Skulle jag åka till Norge och titta på backtävlingarna i Holmenkollen. Men när jag klockan ett, när gubbarna lämnade ju fabriken klockan ett och det var middag då mellan ett och två. När jag skulle då gick till garderoben för att ta på mig trenskoten och tittade ut genom fönstret här på kontoret. Så såg jag... Eldslågorna slog ut genom fönstren i fabriken 5 minuter efter sin gubbarna hade lämnat fabriken. Och eldan kom springande för livet upp här. Och när brandkåren kom 5 minuter senare, då slog lågorna ut genom taket. Så det gick oerhört snabbt. Och då... till början med så gjorde vi ju en provisorisk verkstad i den här kontorsdelen. Där fanns ju... emballering och sånt där tidigare, målning och emballering tidigare. Så vi byggde en maskinverkstad i källaren och hade hopsättning i första planet och ytbehandling högst upp. Så vi överlevde ju det där och kunde hålla våra bästa, stadigaste kunder, bland annat Stockholms skolor, med möbler under det där året som det tog att bygga upp den nya fabriken här. Okej. Den här fabriken, alltså jag var ju byggnadsingenjör som jag sa, så jag ritade ju den här fabriken själv. Den var inte så, stor från början som den är nu. Den är ju tillbyggd flera gånger om alltså. Men den här fabriken byggde jag. Var jag med och byggde, och den där hade vi invigning i maj 1949. Och då var det ju bara trämöbler vi gjorde. Sen så byggde vi ju lagerbyggnader här ute. Och den ena av dem byggdes så småningom om till en verkstad för tillverkning av stålrörerna till stålrörsmöbler.
Allt det där är ju flyttat nu, så nu är ju stålrörsavdelningen här borta. Och det här är ju en emballerings- och lageravdelning, och här är det lageravdelning. Så det har ju byggts och byggts till ifrån att från början var 3000 kvadratmeter, så tror jag att vi nu har 13000 kvadratmeter totalt med det där, med den där som vi kallar terminalen där ute. Det är borta. Ja, den är ju på 2000 kvadratmeter den. En ren lagerbyggnad alltså. Så det har ju, jag har ju varit med och byggt upp det mesta här. Har du varit intresserad utav maskinköp också? Ja, jag har köpt varenda maskin som finns i fabriken. Och till och med byggt samman maskiner i kedjor så att de arbetar. Jag har en riktlinje där vi planhyvlar detaljerna, och sen går de automatiskt till kanthyvling, först på den ena sidan och sen på den andra sidan. Så att det har jag också arrangerat och gjort en hel massa saker. Så det, jag har ju givetvis betytt en hel del för det här företaget. Om jag säger namnet Ingvar Rydeljung, vad säger det dig? Ja, Rydeljung är ju, han jobbade ju här ett tag. Och han är ju en sån där tusenkonstnär, vet du, som kunde allt. Det kvittade ju vad man ställde honom inför, så kunde han lösa problemen. Han var väldigt duktig på det. Jag hörde av honom berättas att han fick sluta på Västberg, stånda ner. Och du var där omgående och sa, vill du börja hos mig? Så ja. Får du börja på måndag. Ja, det stämmer nog. Det stämmer nog, det var så. Mm. När de la ner så fick jag ju tag i Rydeljung och anställde honom här. Han är ju tyvärr dålig i sina höfter och har svårt för att förflytta sig. Nu. Han har ett huvud som är kristallklart. Vad sa du? Han har ett huvud som är kristallklart. Ja, det tror jag säkert. Huvudet är klart, vet du, men benen hänger inte riktigt med. Och det blir väl likadant med mig, skulle jag tro. Jag hoppas åtminstone att huvudet är det sista som man tappar förståndet i. Det... Det är ju sorgligt om man liksom inte längre kan förklara sig.